Hallå allihopa, välkommen tillbaka till Football Manager och min kanal. Vi ska köra match mot Sirius på bortaplan och nu börjar det närma sig det kritiska här. Tre matcher kvar, jag tänkte gå igenom lite hur det ser ut. Vi vet ju om att Djurgården och Motala står på samma poäng, fast Djurgården har ganska mycket mer mål gjorda tyvärr. Vilket är det som gör att vi just nu då har kraftigt underläge när det kommer till målskillnad då. Men vi har lite saker. Sirius då ligger på en 13:e plats. Vi möter Sirius idag. Djurgården spelar först imorgon, vilket är till vår fördel. Jag ska förklara varför. Vi är spelade den 27:e dag idag mot Sirius bortaplan. Nästa match är då den 28:e för Djurgården mot Hammarby som ligger på 4:e plats. Så Djurgården från Djurgårdsmatchen 28:e, nästa match är den 31:a. De får alltså bara 2 dagars mellanrum, sen är det matchen 3:e dagen mot, de möter alltså 4:an först och 2:an sen på loppet inom 3 dagar typ. 28, 29, 30, 30. På 3 dagar möter de 2 av topplagen. Fördel för mig att jag spelar en dag innan, vilket innebär att jag får en dag. Jag får alltså från den 27:e till den 31:a får jag vila. Så 28, 29 och 30, 3 dagars mellanrum får jag där. Medan Djurgården bara får 2 dagar. Så för mig är det en dag extra där som jag kan fokusera på återhämtning, vilket Djurgården inte kan. Så det är bra. Ja, det är så ser det ut. Djurgården först Motala mot Sirius. Jag hoppas på 3 poäng. Jag hoppas att Hammarby kan ta poäng mot, ja, för vi säger att det slutar 1-1. Vi säger att jag vinner min match. Djurgården spelar lika mot Hammarby, vilket inte är helt omöjligt heller. Det innebär att jag leder med 2 poäng inför matchen med Djurgården. Kan jag då spela lika där också, så är det fortfarande 2 poäng inför nästa match. Och sista matchen då är jag möter Mjällby som ligger på en 15, så är det redan nedflyttningsgrejen där. Så att ja, de har ju fortfarande chansen, men ja, det är väldigt tajt. Och Djurgården möter Göteborg som ligger på en 6:e plats. Så att, och jag möter hemma och de möter borta. Så att, ja, jag anser att jag har mig själv lite som favorit. Men vinner Djurgården sina matcher mot Hammarby och mot mig, då är det ju kört liksom. Det är, och jag måste göra mitt jobb mot Sirius, jag måste göra mitt jobb mot Djurgården. Så kommer den matchen, jag måste göra mitt jobb mot Mjällby. Det är bara, jag har hemmamatch där, vilket är fördel för mig. De har hemmamatch mot mig, vilket är fördel för dem. Hemmamatch mot Hammarby, jag har bortamatch mot Sirius. Så att, ja, det är lite så här olika förutsättningar inför matchen, men ja, återigen, jag tror att vi kan lyckas fortfarande. Vi har chanser fortfarande. Vi har gett oss chanser fortfarande. Allting hänger bara på vad som händer i de här matcherna som kommer. Det är det som är. Vi ska se här hur vi ska göra. Vi ska ha in. Emil Ljungdahl. Som inte har spelat mycket under säsongen. Men som är bra spelare. Någon man kan lita på oftast. Bra tacklare också än. Ja, 16 tacklingar, 15 markeringar, så han är duktig på att markera. Lite sämre passningsspel dock, men ja. Vi kör så. Han är ju totalt utvilad. Han har ju liksom inte spelat mycket alls liksom. Men 7:40 på en match tycker jag är riktigt bra. Annars så är det samma uppställning som sist. Inga konstigheter. Hyfsad utvilande då, 94-95 på de flesta. Ja, det är Ljungdahl bara 93 då, som inte är 100% där. Men de här såklart är inte 100% heller, men ja. Vi kör igång. Det är inte mycket mer att göra. Spännande, spännande, spännande. Match mot Sirius alltså. Här är och Hakim också vi mötte här. Jag tycker inte om Hakim. Jag har aldrig gjort det.
Tycker inte om honom verkligen heller. Jag tycker att han... Nej. Jag tror det är många som inte gillar honom också. Jag har inte mot honom, jag har inte någonting emot honom som person så sett, utan som domare tycker jag inte om honom. Som person känner jag honom inte, som person kan jag inte döma honom, men jag tycker inte om honom som domare alla. Så mycket kan jag säga. Man har gjort 23 mål tillsammans de här två, så det var inga dåliga målskyttar ändå. Tycker jag, men ja. Ska de köra klassiskt 4-4-2 också, vilket gör att det blir lite annorlunda för min del. Inte, ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Bruga är väl inte riktigt lika bra för just 4-4-2, men... Så. Då har vi igång matchen. Ja, borta match mot Sirius. Lite skillnad mot arena mot vad jag har, men jag kräver ett starkt mottal den här matchen alltså. Gick bra mot Wolfsburg, vi vann med 2-1 på bortaplan. Även om Wolfsburg var riktigt bra under hela matchen, så tycker jag ändå att vi avslutade matchen väldigt fint. Bra taktiskt där att byta ut spelare, vila dem för den här matchen. Och framförallt också att de som kom in då, som Vera och som gjorde den fina frampassningen till Daniel där, som slog in segermålet. Så att ja, nej, men det finns bra saker. Jag tror att vi kan lyckas bra. Det här är ju såklart en väldigt viktig match för mig. Att jag verkligen vinner den här matchen, för att som sagt vad det är Djurgården spelar imorgon. De har tajtare spelschema nu mot två av de bästa lagen i Allsvenskan, vilket är fördel för mig att det kan bli lite... De kan vara trötta. Jarnvik! Oh! Jarnvik är ju bra på de där lägena. Ajaj. Vi tar bollen där. Snyggt där. Vinner tillbaka bollen. Santoya. Ut till Jarnvik igen. Jarnvik är en löpande gasell där ute. Och nu då. Ah, det där var... Han försökte hitta Skogmoen där. Jag hade hellre att han skulle skjuta, för han är ju riktigt bra på att skjuta. Jag tänker då, kan vi då få in den här nya ytterbacken och lära honom att supera som vänster ytter först? För att jag känner att ska man jämföra Rojo och Jarnvik, så är ju Jarnvik, tycker jag, har varit bättre. Rojo var som Jarnvik i början när han kom till min klubb. Men sen när jag bytte ut honom att han fick spela på vänsterkanten sen, så har han inte kommit upp i samma standard som på högerkanten. Utan Rojo har varit i samma klass som Jarnvik, fast på högerkanten. Och jag vågar inte byta tillbaka nu eller någonting sånt heller. Men tänkte på om den nya spelaren kan producera som Jarnvik gör nu, fast på vänsterkanten istället, så kan det bli bra. Därför kommer jag försöka, och sätta honom på vänsterkanten istället för Rojo och se hur han producerar där. Men först måste han lära sig den sidan och lära sig hur att spela som ytterback. Det kommer ta ett tag. Men det är därför jag vill göra det direkt när han kommer in. Spela lite i reservlag också för att få träna lite på det. Även köra mycket träningsmatcher så att han får spela på den positionen. Snyggt av Rocco där. Skogmoen. Santoya. Santoya håller i bollen lite mer försiktigt där. Karblad. Perez. Rojo. Nu har vi fina ytor här för inlägg. Skogmoen. Skottläge. Åh, är målvakten igen så lyckas få ut handen. Det är andra gången han gör sina snygga räddningar. Oh.
18-19 minuter och 0-0 fortfarande. Santoya, är det här målvakten, lätt. Han ser ganska kort ut den här målvakten, så det kan ju vara rätt bra med inlägg, men då måste det vara bättre inlägg än det där. Snyggt där. Screena bort honom lite. Rojo, de ligger tajt på ytterbackarna där. Ja, vi måste hitta öppningar och ytor. Telela som är i libero-roll. Hitta Perez. Och nu har vi Jarnvik där ute. Nu är det, alltså, det är farligt för enda gång Jarnvik får bollen. Perez. Perez till Santoya som återigen målvakten räddar, alltså. Den där målvakten, alltså, han kan bli farlig. Det kunde vara 3-0 till Motala nu om inte vore för den målvakten. Kärblad för inläggslägen nu då. Snyggt, gå förbi. Inlägg, Skogmoen. Nej. Santoya hinner först koppla sig. Nej. Sirius hörna. Sport och Kärblad. Det är farligt. Strax över. Det är farligaste så långt som de har haft. Rocco. Fin löpning i mitten där. Jarnvik på kanten. Lite slö passning, men Jarnvik. Skogmoen. Skjuter. Nej, långt över. 25 minuter spelare. 0-0. Jarnvik med inkast. Blir långsäkert. Nej, kort. Vilches. Vilches. Skogmoen. Rojo. Öppet läge. Och det är 1-0 för Motala. Bollen gick igenom allihopa till Rojo som stod helt fri och bara kunde placera in bollen. Och han dansar för Motala fansen här. Nej, skönt. Skönt. Motala fansen reste upp till Uppsala. Kolla på Motala borta. Sirius. Fantastiskt. Och det är 1-0 för Motala. Vi går upp i serieledning. Hörna. Skogmoen. Santoya. Bättre hörna den här gången. Santoya! Oh, det är räddning igen. Den där målvakten, alltså, han måste vara 8,0 eller någonting i rating. Alltså, han har räddat 4 solklara lägen för Motala. Det kunde ha varit 5-0 just nu. Det borde ha varit åtminstone 3-4-0 åtminstone. Nej, den där målvakten har varit grym. Vad har han i stats egentligen? Jag måste kolla vad han har betyg i den här matchen. 7,7. Jag är inte förvånad. Riktigt jäkla bra. 7,7. Santoya skadad. Vi kommer byta ut Santoya direkt. Han är skadad. Underbenskada. Vi kommer ta in Tingsta för att spela. Gå ut och visa vad du kan. Viktigt att, det här är ju inte bra om det är någon allvarlig skada på Santoya nu inför matchen mot Djurgården. Det där ser ju inte bra ut. Då kan det vara bra att Tingsta får lite minuter här och kunna spela på. Där borde vi ta. Bra där. Stabilt defensivt än så länge. Förutom deras hörna där. Men annars är det stabilt tycker jag. Rojo. Skogmoen. Vilches har skottläge. Och strax över. Fortfarande 1-0. Jag hade hoppats på lite mer mål framåt för min del. Men jag tar 1-0. Det är okej, men inte mer så. Den här målvakten har ju varit
ja, en mardröm skulle jag vilja säga. Jag tycker att vi spelar bra, men vi har ytterligare en växel. Fortsätt att försöka att trycka på lite. Fortsätt ni har fortfarande förmåga att kunna bli bättre. Jag tror på er. Om jag ger så glad ut, positiv ut i alla fall, så det är bra. Vi leder med 1-0, men ja, det här, de ligger ju långt ner, Sirius, så vi behöver verkligen få in ett par bollar till här nu. Det här, jag hade räknat med att försöka göra ganska många mål mot just Sirius också, så som att de låg långt ner. Och vi behöver ta in jättemånga mål på Djurgården, det ser inte ut som att det kommer bli så. Så vi siktar på 3 poäng i alla fall, det är absolut det viktigaste då, ändå. Vi tar bara 3 poäng, men... Den går ut. Ja, vi måste öka vårt spel. Vi måste bli bättre, tycker jag. 10 skott, 6 på mål. Helt okej. Okay, men deras målvakt har ju varit... Ja. Outstanding. Om det inte vore för deras målvakt så hade det varit åtminstone 4-5-0. Så att, ja. Han gör det bra helt enkelt. Au, det är farlig passning där. Jag vill ha säkra passningar istället. Inte riskerande passningar utan säkra. Skogmoen. Ljungdahl. Kom igen nu, Motala. Vilches. Och 2 spelare där. Få in bollen. Perez lyckas inte. Men det är hörna för Motala i alla fall då. Får se om vi kan skapa någonting här då. Jag vågar inte säga till och skälla ut dem för mycket, för jag vill inte ha en negativ effekt heller. Så fler spelare blir irriterade. Vilches, skottläge! Oh, det är så Mårten igen alltså. Kräv mer kan jag säga i alla fall. Det tycker jag ändå är acceptabelt. De är missnöjda såklart, men som sagt, det kan ju göra att de tänder till lite extra. Eller att man tappar helt enkelt, det vet man inte. Det kan vara både och. Oh, fan, vad fin dribbling där. Ja, en dribbling till där på kanten. Måste stoppa honom där. Akta nu! Au, Rönning med en jättefin räddning. Jättefin räddning. Alltså, Rönning har inte haft många skott på sig, vilket det här var en otroligt viktig räddning. Akta första stolpen där. Oh! Sirius är inte långt borta från att kvittera där. Vi ser ju Jarnvik inte är så bra den här matchen, 6,8. Skogmoen. I mitten, Perez. Han tappar bollen. Nej, nu tycker jag, nu skäller vi ut laget, för nu måste vi göra bättre än det här. Tappar boll alldeles för lätt och nu börjar Sirius få mer bollövertag här. Och kom igen nu då, Jarnvik. Löp. Bra, Jarnvik. Ta bollen. På nu. Oh. Nu får Rönning visa vad han kan. En fin räddning igen av Rönning.
Så Janvik och Karreblad är riktigt trötta tillsammans med Rocco. Kom igen grabbar. Vi är riktigt, riktigt slitna nu. Vi kommer göra byte. Jan, vi kommer förlämna. Han har inte varit jättebra den här matchen. Bejmo in. Vi kommer göra byte. Karblad ut. Vera gjorde en jättefint inhopp förra gången. Han passar ju Daniel Nilsson och han kommer också komma in här. Så samma byten. Förra matchen. Rojo går ut också. Garcia in. Davis har inte varit så bra. Den här matchen vi får inte göra något byte mer. Så att det är ungefär samma byten som sist. Egentligen. Kom igen Motala. Garcia. Tingsta. Nilsson. Tingsta med bollen. Jo, ingen spelare i mitten där. Ja. Var ju Perez var ju i mitten där men når inte fram med bollen. Nu borde vi vinna. Kom igen nu då grabbar. Kom igen, kämpa på nu. Där måste vi ut. Och det är... Garcia. Han lyckas få ut bollen. Det är hörna för Sirius. Målvakten slämmer ut uppe nu. Strax utanför. Kom igen nu grabbar, det är sista möjligheterna, sista chanserna, håll ut nu! Kom igen nu grabbar, nu är det allt som gäller! Tack och lov! En skön 1-0 vinst, men fan jag är inte nöjd alltså. Det här var ingen bra match att Motala. Vi gjorde inte en bra match. Jag är mycket besviken på hur det här slutar faktiskt, måste jag säga. Kolla på mina stats här liksom. Det här är ju det sista, men alltså... jag tycker det är ändå det är... jag är nöjd med ratingen på många, men... Vi fick bara in ett mål. Det var inte bra. Det viktigaste var att vi vann såklart, men vi måste höja vår prestationsnivå. Och de såg motiverande ut också. De förstod att det här var inte okej. Nu är det frågan. Nu är det frågan. Hur långt är han skadad? Tre till fem veckor. Jag kommer ta sprutor faktiskt. För att då kan jag använda honom i match mot Djurgården. Annars är han borta resten av säsongen. Så det kommer bli ge smärtlindring. Det kan bli lite värre då. Men som sagt var. Ja. Mjällby trillar ner i Superettan. Det innebär att sista matchen mot Mjällby som jag kör har de ingenting att spela om. De har ingenting att spela om, vilket innebär att de kommer kanske vara möjliga deras moral kommer på botten.
Nu har jag två matcher kvar. Djurgården och Mjällby. Och Djurgården har tre matcher kvar. De har Hammarby, Norrköping, Hammarby, Motala och Göteborg tror jag de har. Tre topplag. Ja. Det här kan gå hur som helst. Det här kan verkligen gå hur som helst. Tre dagars vila. Det är okej. Vi ska se till att han också får vila tre dagar. Han är redo för match. Tre dagars vila för dig. Resten får vila också så. Yes. Ja, det här är ju frågan. Frågan är ju nu, vad gör Djurgården? Vad gör Djurgården mot Hammarby? Jag hoppas att Hammarby kan klara av att vinna det här. För att Hammarby slåss ju om UEFA Europa League plats. Och är det så att de förlorar och Göteborg vinner, då går Göteborg över Hammarby. Och även om Elfsborg vinner också, då kan Hammarby ligga sexa helt plötsligt. Så att de har ju någonting att kämpa för. Och det är ju Stockholms derby. Två tuffa lag. Jag hoppas på lika, minst lika för den där matchen. Jag hoppas på Hammarby vinst. Det hade varit så skönt att gå in mot Djurgårdsmatchen och veta att ja, tappar jag så eller spelar lika så kan jag fortfarande vinna liksom. Ja. Be till gudarna för nu gäller det. Impuls. Fan! 93 minuten genom 3-2. De vinner borta, de vinner hemma mot Hammarby. Åh, det här är två matcher kvar att spela om. Vara mottala en av dem. Så det innebär att jag måste vinna mot Djurgården nu. Fan. Vilken jäkla säsong. Oj, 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 oj. Jag har 16 poäng bättre än trean. 16 poäng bättre än Malmö. Djurgården gör en sån säsong som Helsingborg gjorde en gång. Nu vi slutar på samma poäng fast jag har bättre målskillnad. Nu är det tvärtom. Nu är det Djurgården som leder och jag har sämre målskillnad. Så att... Göteborg då. De vann mot Elfsborg och de möter ju Djurgården möter Elfsborg efter min match. Eller möter Djurgården eller Göteborg efter min match. Oh. Ja, det här. Jag vet ju förutsättningen. Skulle jag förlora mot Djurgården och Djurgården förlorar nästa match mot Göteborg, så måste jag göra typ så här 15 mål mot Mjällby. Jag behöver gå all in och hoppas på att Göteborg kan vinna mot Djurgården. Skulle jag spela lika den här matchen mot Djurgården och jag vinner, jag kommer kanske vinna mot Mjällby klart, men att Djurgården spelar lika mot Göteborg, då vinner jag med 2 poäng. Skulle Göteborg vinna och jag vinner så är jag klar om inte jag förlorar mot Djurgården. Så att, ja, nej, det här är... Ja, vad ska jag säga? Det här är skrämmande. Det här är skrämmande. Oj, oj, oj. Bamba 23 mål, Perez 26 mål. Det är nästan så här lust att köpa Bamba nu och betala 10 miljoner extra bara för att få nu ut, inte så här, men ja, men det är Bamba helt enkelt. Han är, ja.
Ja. Hur ser det ut då med Djurgårdsmatchen nu då? Är någon avstängd? Botero är avstängd. Och det är en viktig spelare för dem. På dem har han spelat 20 matcher så att han är en viktig spelare. Marchage är tveksam. Tyvärr är ju Bamba. Bamba är tillgänglig. Hade Bamba varit avstängd så hade det varit det bästa för min del. Men vi kör ett avslut här nu och så återkommer vi för matchen mot Djurgården. Oh boy, säger jag bara, det här kommer bli nervöst. Väldigt, väldigt nervöst. Alltså jag tycker att jag har gjort en fantastisk säsong. Det var första matchen mot Mahamma, eller mot Malmö där jag förlorade med 1-0 hemma. Hade jag vunnit den matchen, spelat lika den matchen, så hade jag ledat med en poäng. Och så förlorade jag klart med 4-0 och överkörd av Djurgården. På hemmaplan dessutom. Men sen har det gått, det är jättemycket grönt. Vi har gjort en fantastisk säsong. Alltså det är sjukt. Vi har alltså 2 förluster och en oavgjord på 28 matcher. 2 förluster och en oavgjord på 28 matcher. Det är Djurgården som är... Vi är ju tippade att vara väldigt bra. Men... Det är Djurgården som inte är tippade på att vara så här bra. Men de överträffar sig själva. Precis så som... De gör precis så som Helsingborg gjorde. Ska vi se, vi kan kolla. Så kan man kolla. Den här säsongen. Helsingborg, jag vann på målskillnad mot Helsingborg. Alltså det var Malmö tror jag som tippade 2 eller något sånt. Men alltså Helsingborg gjorde det så jäkla bra. Och här förlorade jag mot Djurgården också. 57 poäng här då. Där förlorade jag 7 matcher och spelade lika 6. Och jag har 2 förluster, en förlust och en oavgjord. Alltså det är liksom 2 förluster och en oavgjord. Jag är betydligt bättre än vad jag någon gång har varit. Så 61 poäng, vad är det mesta jag har fått? 69 poäng. Och nu har jag 71 poäng. Jag är bättre än vad jag någon gång har varit, tänkte jag säga. 71 där. Och jag har 76 poäng nu. Jag är bättre än vad jag någon gång har varit. Ändå räcker det liksom inte. För Djurgården är... Vad ska man säga? Alltså, skriv gärna vad ni tycker och tänker. Det här är ju liksom... Jag hade behövt den där jäkla lika matchen där. Men de gjorde mål 93 jäkla minuten. Det är så typiskt. Jag bara hoppas på att de är så slitna så de inte orkar med och liksom ha full fokus. För sen möter de ju här igen 2 dagar igen. Så det där, nu här möter de ju Hammarby. 2 dagar vila, sen möter de Motala. 2 dagars vila, sen möter de liksom Göteborg. Så att, ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är helt sjukt det här. Det är helt sjukt. Jag har inte varit med om sån här jämn säsong någon gång. Inte 2 lag som har så mycket poäng. Det är ju liksom rekord i Allsvenskan snackar vi om. Det är ju rekord. Det är rekord på antal vunna matcher i Allsvenskan. Det är rekord på antal gjorda mål i Allsvenskan för Motala. Ändå så räcker det liksom inte efter 28 matcher. Det är helt sanslöst. Förlorar jag den här säsongen på grund av att Djurgården är så jäkla bra, så är det en oerhörd besvikelse, för att jag har gjort det överförträffat mig själv återigen. Men Djurgården har en sån säsong som är helt magisk. Så att ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är helt otroligt. Helt otroligt. Det är sjukt. Men vi kör fram till Djurgårdsmatchen i alla fall. Sen så
stänger vi av den här streamen och så återkommer vi igen för nästa stream. Vi kommer som sagt vara avgöra Allsvenskan idag. Ni kommer få se hela avslutningen på Allsvenskan idag. Utan tvekan, det kommer ske. Som sagt var jag bara två matcher kvar. Jag har redan spelat en match med Wolfsburg och en match i Allsvenskan idag. Så det kommer ju komma ut mer idag. Vi kommer nog köra lite mer matcher också tror jag. Men ja, Djurgården och Mjällby i alla fall blir det idag. Garanterat. Ja. Oh. Nej, det är, jag hoppas ju på att Djurgården är så trötta så de inte kommer orka rent energimässigt sett att ja, att kunna stå emot mitt lag. Det är det jag hoppas på. Att de har, deras energi är så pass trötta som de har så trötta spelare. Och så får jag hoppas på, inte för att jag vill, men jag får hoppas på en skada för Djurgården, så Bamba eller någonting, så att han försvinner antingen innan matchen eller under matchen, för att, och det gäller att vi också då verkligen inte får röda kort här, för då får vi ett rött kort mot Djurgården, då är säsongen över, då kör Djurgården över oss. I bästa fall får vi lika, men då kommer de även spela nästa match mot Göteborg. Och jag möter Mjällby, så att det här är vi ser tidigare möten. Jag har 3 oavgjorda och 2 förluster mot Djurgården. Jag har problem mot Djurgården. Och nu möter vi ett Djurgården som aldrig har varit i bättre form någonsin innan. Ett Djurgården som har totalt kört över alla lag. I princip. Utom Halmstad typ. Ja. Nej, jag vet inte så att säga. Så hade man tagit min puls nu så hade den varit väldigt hög, kan jag säga. Jag är väldigt, väldigt nervös. Karbra samlar trupperna. För så här är det ju. Skulle vi vinna mot Djurgården, då är våra chanser väldigt, väldigt, väldigt goda för att ta hem hela skiten. För vi möter ett Mjällby som redan är nedflyttade. Nedflyttning som är redan under strecket och nedflyttnings. Alltså de är klara för nedflyttning. Medan Göteborg tar emot Djurgården på hemmaplan. Så lyckas vi vinna den här matchen mot Djurgården, så kommer vi med största sannolikhet, om allting går vår väg, vinna SM-guld. Förlorar vi mot Djurgården, så är våra chanser otroligt, otroligt mikrosmå. För att vi har som sagt var... Ja, Bamba. Så jag måste punktmarkera Bamba. Han får inte komma in. Och där tror de kör med en anfallare och 2 ytter, offensiv ytter anfallare, så att ja. Fy fan, det här är inte roligt alltså, tro mig. Det här alltså, det är roligt att spela matchen, men det här är för nervöst alltså. Det är Vinicius, Tobias har gjort 3 mål på 4 matcher, så han är också väldigt farlig.
Ingen kommentar, jag vill inte säga vem. Ja, Molalla också en sån spelare som är, alltså det är en väldigt bra spelare. Oh. Ja, det här är nervöst. Det här är nervöst. Garcia är skadad. Vi tar också samma sak där. Smärtlindring. Vi måste ha så många bra spelare som möjligt på plan och bänken. Det är så enkelt där. Vi måste ha... Barcelonas ungdomsorganisation omnämnd. Men det har varit vår ranking här då. Vi har ju faktiskt varit på den här listan förut. Men vi tappat faktiskt har vi gjort. Jag vet inte om det finns någon. Jag står inte vad vi gör. Santoya, bra. Han släpper det nu. Skönt. Det kan ju vara bra inför den här matchen också dessutom. Förlorar vi den här matchen så är säsongen över för vår del. Då är det mikroskopiska chanser att vi ska kunna göra någonting. Så är det bara. För att vi ligger just nu 55, 68 mål bakom. Det innebär om vi förlorar med 1-0 mot Djurgården, då är det 9 mål. Då måste Djurgården förlora med 1-0, så är det 8 mål. Då måste vi göra minst 8. Vi måste göra 9 mål då för att vinna. För vi kan inte spela, vi kan inte ha lika på målskillnad eftersom att de har vunnit då 2 matcher mot oss. Utan vi måste ha 9 mål för att vinna då. Då måste vi göra 9 mål mot Mjällby som är nedflyttare. Jag kommer ju, om det är så att det finns en teoretisk möjlighet, chans att jag kan vinna, så kommer jag kommer sätta så många offensiva spel jag kan framåt. Jag kommer gå 5 anfallare framåt. Vi måste göra mycket mål. Så att ja, det här är hemskt just nu, känner jag. Jag hade inte trott att det skulle vara i den här situationen faktiskt, med 2 matcher kvar att spela. Men som sagt, vad det får ni se nästa stream, så hoppas att ni har tyckt det här varit roligt, och kommentera gärna vad ni tycker och tänker, som sagt, vad över säsongen och ja, hur det har gått, och ja, får vi se. Tumma upp klippet om ni tyckte det var intressant, så ses vi snart igen. Ha det gött allihopa. Hej då!